Vi har även böter på att komma för sent och glömma grejer och allt man kan tänka sig. Där Tim och Boja är bötesmästare och håller koll på oss alla. Så vad har vi dratt ihop hittills? 21 000 totalt. Så att, det båda gott. Och, vad är det vi brukar säga? Var ska vi? Dubai? Dubai. Bra, ska vi sätta igång. Först och främst, jäkligt bra det vi snackade om innan. Med attityd, vilja, våga. Ja. Det såg man, inte minst när vi kom under många gånger i matchen. Ända kom vi tillbaka. Och det är strångt. Vi snackade om den första timeouten. Lite för, och det blir viktigt imorgon. Liksom att vi ligger lite för nära i satsningen. Vi kan köra en Barca-start och så vi kan se det sen. Men ändå släppa bollen. När du ser att de lyfter med en trea och vi drar ut med linjen. Så kan man släppa bollen till den vänstringen som kommer in. För då har man farten. Då har man bollsläppet. För det de vill det är att vi ska gå in då och få kontakt. Och så blir det dålig pass på det. Och så blir det liksom hackat i sönder. Men i stora hela, jäkligt bra. Och den ska vi ta med oss nu in mot imorgon. Den godkänslan. Och vinna. Och vi ska åka upp där imorgon. Och vinna. Ta 2 poäng. Pang. Och här är det också viktigt. De rycker 9-10 gånger här. Ligg kompakta med alla 4. Ja, här. Inte upp och flaxa. Ja, bra. Heard a lot about you. All the way to the valley. When I pull up to you. I guess I already knew you. Fy fan vad jag kommer göra allt för att liksom göra en tunnel på dig nu. Bra match, tack. Det bästa med samarbetet är att det är väldigt familjärt nätverk. Det är bra gemenskap. Jag ställer upp för andra. Alla vill ju ta det där guldet. Ja, det är, absolut. Det är målet för alla. Ja. Och vi har varit nära, vi har varit igång så att det ska gå. Kanske är vi lite annorlunda i år så att det är den säsongen som gäller. Jag hoppas vi naturligtvis. Vad skulle du säga att samarbetet har givit er som företag? Det har gett oss väldigt mycket kontakter och sen så har vi gett oss mer en insikt i Malmö och i handbollen och vad HK Malmö gör för ungdomarna som är jäkligt viktigt tycker jag. Jag har själv barn som är ganska små och då fattar man också det är en väldigt satsning som man gör. Och sen så handboll gillar jag också som sport att man ställer upp för varandra. Man tar väldigt mycket hand om varandra och det är inte så mycket fjantande utan vi har ju det att vi ställer upp och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Ser du att du jobbar med insikten? Jag drivs av att på något sätt leverera och liksom vara så bra jag kan vara. Tja! Välkommen till Trelleborg. Här inne har vi gymmet då. Vi behöver kanske inte gå in där, men det är inte jättestort, men det är bra. Vi har liksom omklädningsrum och grejer här. Och jag såg en hockeykille förut som på YouTube som sa att han gjorde 500 chins om dagen. Och det är någonting som jag också nu gör. Jag tycker det verkar bra. Så att varje liksom, träning varje dag här avslutar med 500 chins. Jag har ju också en produkt som sitter som en sån här värmeisoleringsprodukt för raketer. Ur ett pedagogiskt sätt. Här har vi Tellus som är oss. Här har vi gubben i månen. Raketen skjuts ju upp härifrån då. Hur ser en raket ut? Den ser ut så där ungefär. Och sen åker den upp här. Och sen cirkulerar den liksom runt gubben i månen ett tag.
innan den åker ner. Och då finns det också en atmosfär här. Sen när den kommer ner här så blir det väldigt varmt. Och då vill man inte att den ska brinna upp. Så då har man liksom en hinna runt hela raketen som gör att den inte brinner. Utan de i raketen klarar sig också. Tycker att en bra dag startar med att köra någon form av liksom aktivitet eller träning. Typ spela badminton eller squash eller något sånt. Nej, men jag tror absolut vi kan gå till en SM-final då. Jag ser inget lag som vi inte skulle ha en chans mot. Utan vi har ju supermycket bra spelare, vi har en bra tränare. Och vi kan prestera på en hög nivå när vi väl är där. Så att det tror jag inte är någon i laget som inte ser att vi ska kunna gå till en SM-final och vinna den. Nej, men att lägga av var när jag kom hem i det här coronauppehållet från Frankrike då. Och sen att jag inte hade någon glädje överhuvudtaget i handbollen. Det var inte roligt att vara på träningarna där. Och då tog jag beslutet att riva det kontraktet och sluta. Men jag tror att det som liksom fick mig när jag kom tillbaka till Malmö här är på något sätt den här gemenskapen och drivkraften att göra. Som kanske inte finns på en arbetsplats, att man är 20 pers som har ett och samma tydligt mål och drivs av att tillsammans jobba mot det. Den sortens gemenskap tror jag är väldigt svår att hitta någon annanstans än just elitidrott.